Inom Kinnevik-gruppen har det alltid funnits lek bakom allt allvar. Våra bolags affärsmässighet och strävan efter goda resultat bottnar i lekfullhet, kreativitet och pionjärskap. Har du en idé på hur vi kan utveckla det här? Nu är det dags för dig som har en entreprenörsidé som utgår från barn och ungdomars rätt till lek. Med hjälp av våra kompetenta medarbetare inom Kinnevik-gruppen får du som social entreprenör möjlighet att utveckla din idé. Skicka in ditt förslag senast den 28 februari till playingforchange.se. Den 29 mars utser Kinnevik-gruppen vinnarna. Gå in på playingforchange.se och anmäla.